Den här videon handlar om hur vi ska minska SDs popularitet och göra så att de får en mindre makt i vårt samhälle. Orsakerna till varför jag gör videon är två. Den ena är att jag tycker att SDs politik är genuint dålig och jag tror att ett samhälle där SD får bestämma inte är något bra samhälle. I alla fall inte för mig och många andra i det svenska folket. Den andra är att jag tycker att SDs popularitet leder till stor del till att partierna inte kan få igenom sin politik. De måste hålla på och kompromissa för att SD gör så att ingen av blocken får någon majoritet. Och det tycker jag också är ett stort problem eftersom jag vill att partierna ska kunna få igenom den politiken som de egentligen vill ha. I alla fall när det är de partierna som jag vill att ska sitta i regering som gör det. Det sättet man måste göra så att SD blir mindre populärt är att de ska få mindre röster. Vi kan hålla på och argumentera för att Socialdemokraterna och Moderaterna kan samarbeta för att utesluta SD. Men för det första är det ingen långsiktig lösning. Och för det andra så skulle SD bli ett ännu större alternativ eftersom det skulle bara finnas ett annat alternativ. Eftersom folket får ännu mindre att rösta på om Socialdemokraterna och Moderaterna skulle samarbeta och det skulle förmodligen öka SDs popularitet ännu mer. Men då kommer också frågan, vilka väljare ska man rikta in sig på? Det finns ett antal som röstar på SD som är SD-väljare. De tycker att SD är ett väldigt bra parti. De håller med om det mesta SD säger och de tycker helt enkelt att det är ett bra parti. Men majoriteten av dem har kommit de senaste åren och är så kallade missnöjesväljare. De tycker inte att SDs politik är perfekt. De tycker bara att SD är det bästa partiet för svenska samhället. Och invandringen är ett så stort problem så att SD då är det bästa alternativet även fast det kanske inte egentligen stämmer. Och här kommer vi då till problemet. Vad politikerna gör idag, framförallt vår statsminister Stefan Löfven, är att gå in stenhårt för att kalla SD för rasister. Och det kanske är sant. Jag personligen föredrar att kalla dem främlingsfientliga och jag kommer snart förklara varför. Men det kanske är sant att de är rasister. Men problemet är att det ger inte ett resultat hos de väljare man vill rikta in sig på. De som röstar på SD bryr sig inte om de är rasister. De kanske tänker att de är rasister. Ja, men det är jag också. Eller så tänker de, jag håller inte med om att de är rasister. Men ingen tänker att för att andra hävdar att SD är rasister så ska vi inte rösta på dem. Eller i alla fall väldigt, väldigt få gör det. Och vad man då ska göra är för det första att ha en bra flyktingpolitik. Så att SDs argument om att vi måste minska invandringen inte fungerar. Och det menar jag att bland annat att Sverige har stora problem med bland annat bostäderna som skulle kunna hanteras bättre. Men jag ska ta upp ett annat problem som jag tycker finns i hur vi tar emot flyktingar och hur vi hanterar dem. Och det är att Sverige är fruktansvärt dåliga på att hantera de kunskaper som flyktingar som kommer dit har. Och det är ju väldigt synd för det är också främst de flyktingarna som har hög utbildning och sånt som lyckas komma till andra länder. Alltså många har bra utbildning men vi kan inte ta vara på dem. Är du en läkare i Syrien och som kommer hit, då tar vi inte vara på din kunskap utan då får du antingen gå en utbildning igen för att bli läkare här i Sverige samtidigt som du måste plugga svenska och sånt. Eller så får du ta ett lågutbildat jobb där du inte behöver några större kunskaper. Och det gör att vi förlorar ju fruktansvärt mycket bra arbetskraft som finns från andra länder som skulle kunna göra väldigt stor samhällsnytta. Den här doktorn skulle kunna rädda många liv. Och det finns ju, alla jobb som kommer, det finns ju mycket andra kunskaper än doktorer. Mycket andra människor än doktorer som kommer hit. Och de skulle kunna göra jättestor samhällsnytta. Men de får inte göra det för att det svenska samhällssystemet för den kunskapen invandrarna har gör att invandrarnas kunskap kommer inte till nytta i Sverige.
Det andra som vi måste göra är att tala om för SD vad problemet med deras politik är. Er politik skulle inte hålla om vi tar 10 år framåt, för att man skulle ta emot mindre invandrare skulle leda till det här. När det nu idag så kommer de flesta in och vi tjänar mer pengar på att ha flyktingar än vad vi förlorar på det. Jag vet inte om det där är exakt sant, men ni förstår principen. Man måste tala om för SD vad deras politik skulle få för konsekvenser. Och det är man jättedåliga på att göra idag. Man snackar hellre om att SD är ett dåligt parti än om vad deras politik faktiskt i stort skulle innebära. Det sista jag vill ta upp är just till er tittare. Jag sa ju förut att politiker är fruktansvärt dåliga och kallar för SD för rasister istället för att ta upp problemen som finns. Men det finns ju även stora problem hos svenska folket att man talar om SD som ett rasistiskt parti, man går inte in på deras faktiska problem, och jag skulle tycka att det vore jättebra om ni tittare också tänker på det här. Att försöka inte att få SD som ett rasistiskt parti, försök ta upp vad är problemen med SD, hur ska vi lösa det här. Om ni exempelvis vill demonstrera mot rasism, jag tycker det är jättebra att ni demonstrerar mot rasism. Inte för att jag bestämmer vad ni ska demonstrera mot eller någonting sånt. Men jag tycker att demonstrera mot rasism är jättebra. Rasism är ett stort problem för samhället. Men jag tycker att ni inte ska demonstrera mot SD som ett rasistiskt parti. För det ökar bara deras popularitet.